entrenched by the sight of riot police. Sanity and social responsibility were forgotten. Everywhere I hear the sound of marching charge, speed, boy. Cause summer's here and the time is right for rising in the street, boy. By the time I was 12, I realized that what I was an anarchist. I was born an anarchist, but I didn't know that word. So I refused authority, like from the very early days. I was a big headache for all the people who had to take care of me, teachers and parents and whatever. Anybody who had some authority, I would really test the authority all the time. And so I was a big troublemaker, so I went from school to school. I was thrown out of many schools. And then eventually came 68, and there was like this intellectual ferment. I was reading everything, like at that time became really interested in political history and things like this. And so read Marx and Marcuse and Mao even. You know, some people were into that stuff, and so, I mean, I wasn't impressed at all. And I hated the communists because they were so dogmatic. And so I ended up in 68, when there was demonstration and stuff, like there was always some guy with a black flag. And so I always ended up in the group that was around the black flag, like that's where I felt the most at ease. That night, the Latin Quarter of Paris became a battleground. And then it was a failure. We couldn't change the society, the Communist Party, with the working class people. They used the movement to get better wages, better retirement, so that they could buy bigger fridges and bigger TVs and bigger cars. And this was completely wrong from my point of view. And I was really disappointed. Like, so I felt like the anarchists have been betrayed by the working class, even though I'm also from working class. And so I just was so upset and pissed off with the society there. I thought the French people were finished and they were dead. And I just wanted to get out of that place and never to come back ever again. Ett liv innehåller många möten. Jag lärde känna antropologen Christer på vår gemensamma stammisbar i Stockholm. Christer träffade i sin tur den franska anarkisten Sean 1991 i bergen i södra Indien. Han var där för att påbörja ett socialantropologiskt fältarbete hos ett jägar-samlarfolk i områdets regnskogar. Sean ägnade sitt liv åt att skydda regnskogarna och samarbetade med skogsfolket som Christer studerade. Han insåg direkt att Sean var speciell, som inte bara pratade om att bevara de regnskogar som fanns kvar efter åratal av hänsynslös skövling. Seans livsuppgift hade blivit att återskapa den regnskog som försvunnit och som är livsviktig för människans överlevnad. 50 år senare har han visat att det är möjligt att återskapa ett av världens mest komplexa ekosystem. Den bit ökenmark som han och hans amerikanska hustru Colleen tog över 1970 är idag en fungerande regnskog. När Sean påbörjade sitt arbete stod inte miljöfrågan i världens fokus direkt. Idag beskrivs den som mänsklighetens största ödesfråga. Och regnskogen, ja, vissa kallar den jordens lunga eftersom den omvandlar våra koldioxidutsläpp till ren luft. En lunga som vi håller på att punktera. Därför har jag, Tomas, som är filmare, och Christer bestämt oss för att resa tillbaka till Indien för att genom en slags road movie undersöka vad Sean och hans fru Collins arbete har betytt för regnskogarna i södra Indien och vad de kanske skulle kunna betyda för andra regnskogar runt om i världen. Sean är också en studie i den enskilda människans kraft, starkare än dynamit.
Hello? Hello? Under sina år som antropolog har Christer studerat olika urfolk runt om i världen, som på Borneo, Sri Lanka, Amazonas. I Indien levde han med Paljans under flera år och skrev en bok om dem. Paljans är ett väldigt intressant folk eftersom de lever i regnskogen och är ett slags temperaturmätare av miljöns tillstånd. De har en ovärderlig kunskap om djuren och växterna, och det var från Paljans som Sean hämtade mycket av sin kunskap kring sitt livsverk. Okej, kille, är du redo för roadtrip i södra Indien? Ja, det här ska bli spännande. Mm. Det var ett tag sedan jag var här nere faktiskt. Jag kom ju hit första gången på 80-talet. Tillbringa flera år här sammanlagt? Ja, det är svårt att lägga ihop. Vi har ju i princip pendlat hit. På 90-talet, så är andra halvan av 90-talet, var jag mer här nere än i Sverige. Sen har det blivit många resor, men de ganska korta. Så det ska bli spännande. Vi ska ju börja med att träffa Sean på G. Ja. Som har skapat sin egen regnskog nere i Oroville, Pondicherry. Från ett område som var helt nerhugget, öken. Ja, det fanns i princip ingen växtlighet alls där, kan man säga. Och, fast det har en gång funnits en kustnära regnskog där, så att den är nu snart 50 år gammal. Ja. Då kör vi så det ryker. Ja. Då drar vi. Ja. På den här resan så flög vi ner till Chennai, huvudstaden i Tamil Nadu som ligger där. Sen fortsätter vi ner till en stad som heter Pondicherry, och därefter åker vi tvärs över den tamilska slätten till en stad som heter Dindigul. Och vidare upp i bergen. Den här cirkeln beskriver Palni Hills, där vi också träffar Paljans så småningom. Okej, okay. See you then, Sean. Bye. När Sean kom till Indien i slutet på 60-talet efter sin långa vandring från barrikaderna i Paris, så var miljön i Indien väldigt hårt ansatt, precis som den var i världen i stort. I Indien på 70-talet så kanske det fanns någonstans mellan 8-10% av den ursprungliga skogen kvar. Från den tiden så påbörjades i Indien, precis som i många andra delar av världen, en ganska stark miljörörelse. Och Sean blev en av de viktiga i Sydindien när det gällde just den rörelsen. När han kom till södra Indien och till Pondicherry, dit vi är på väg nu, så blev han medlem i det som heter Oroville. Ett område som tidigare var regnskog, men som under flera århundraden hade successivt förstörts och i princip var borta. Området skulle väl kunna klassas som semi, en slags semiöken då, när 1970. Indien är på sätt och vis ett förlåtande land. Jag ser exempel på det. Den här delen av Pondicherry kallas fortfarande den vita staden, där arkitektur och gatunamn bevarats från den franska kolonialtiden. Pondicherry var ju en fransk provins tills Indien blev fritt. Och när Sean kom ner hit på sin vandring från Paris 68, så han sov ju ute eller i tempel på sin resa. Han hade ju inga pengar att betala för att hyra in sig på en hotell. Och när han kom hit så första dagarna, han kände ju inte en kotte här. Då sov han i den här parken, så tills han hade fått kontakt med dem som hade startat Oroville då. På 60-talet var det en våg av så kallade hippies från västvärlden som lockades till Orienten och Indien. Namn som Shangri-La, Kathmandu, Rishikesh och festerna i Goa motsvarade drömmen om en tillvaro långt från idén om det våldsamma och konkurrensinriktade moderna samhället. För de här ungdomarna gällde peace, love and understanding.
En av inspirationskällorna var naturligtvis The Beatles, som flörtade med den indiska gurun Maharishi på 60-talet. Men med tiden blev livet i Asien jobbigt, och ganska snart hade de flesta återvänt hem. Till skillnad från dem blev Sean och Colleen kvar. Nu är vi precis i utkanten av Oroville och på väg in i Oroville. Och vi ska gå ner till Sean's place som ligger ungefär 2,5 kilometer därifrån. Oroville är en experimentstad som startade 1968, 2 år innan Sean kom hit. Idén som fortfarande lever är att bygga en stad för 50 000 människor baserat på ekologisk hållbarhet. Idag bor mer än 2 000 personer här, hälften västerlänningar, hälften indier. Och vad de säger är att man inte måste bo på landet för att leva hållbart, utan också kan göra det i större skala. Så ambitionen är att vara ett unikt exempel på en ny form av urbanisering. Hello Sean, we have just passed these new buildings on the right side, this college and something else afterwards. No problem, Sean. We are on our way. Bye. Han kommer där nu. Hello, dogs. Hello. And my wife is like become a bit Tamil. Okay. So this is a catch pond, an area which can catch the water when it's raining heavy. And I planted a series of trees. There is another one that's interesting. That's a Sisyphus Juazeiro from Brazil. This is the local guy, and this is a cousin from Brazil. Okay. People don't know. This is an international city, so we can have international trees. This one is from Africa. This one is called Kaya senegalensis, 37 years old. You planted that tree? Yeah. It's very good wood. It's called African mahogany. It's slightly less than a meter. So I just left like May 68. That's when my disillusion became like extremely strong. I was living with my little bag with $100 in my wallet. And I was going as far as possible. And so I traveled overland. It took me 9 months to get to Kabul. And then from Kabul to Pondicherry took me another year. Mostly walking. Often I would find pilgrims going to some temple and they'd say, like, why don't you come with us? So I'd say, okay, like, why not? Colleen. Welcome back. Thank you. Where did you grow up? In the northwestern US, in the Rocky Mountains. State of Montana, near the Canadian border. And my great-grandfather had a ranch, 2,000 acres and 20 horses, and I had 9 uncles who were cowboys. At the time, there was a Vietnam War, and there was a lot of racism against the African-Americans, and I had some personal experiences with that, and then I went to Africa, to Ghana. And then there was a girl in the youth hostel, she said, let's go to India. And so we bought tickets, third class, in the ship. And Oroville was a desert.
I'd seen Niger when I was in Ghana and the Sahel areas, and looked just like Niger. And I came on my cycle to Oroville, and it was the birthday of some of the people who were working there, an Italian guy, and there were two French guys and an American. And Jean was one of them, and he just baked a mango tart, and I was there, and it felt like my family, and I decided to stay. So that's the whole story. So this was the old road here, mm-hmm. that got closed. Okay. We found two trees that goats don't eat, out of thousands and thousands, you know. The banyans have also come back. There's one banyan here in the fence. And that's the teak tree behind with the big leaves. Oh, I see it now. Yeah. But you can tell it's very slow. We didn't know when we started. Like, we tried all kinds of species. We tried maybe the first 10 years, 1,000 species of trees and shrubs, out of which maybe 50 survived, and only very few, like that you could count on a hand, or maybe two hands, were somewhat successful. So for every tree that I have planted and that has survived, today there's maybe 1,000 every year that is coming by itself. It's called natural regeneration in forestry. Det är ju så att det här området var beskogat förr i tiden, men för kanske 100 år sedan så hade man successivt betat av det här, och det blev så att säga bara en öken, och alla djuren försvann, växtligheten försvann och så vidare. Och idag då så kan vi se djur som till exempel civetkatten, pangolinen, vi kan se piggsvinet, som är ju däggdjur som har kommit tillbaks. Vi kan se en rad olika fågelarter som nu har börjat dyka upp igen, därför att den här typen av skog gillar de. Vi har till exempel paradise flycatcher, vi har den lilla färggranna pitafågeln och så vidare. Och ett annat djur som har kommit tillbaka som kanske inte är lika spektakulärt är alla fladdermöss som har kommit tillbaka. Och som är oerhört viktiga för återplantering av skog, därför att de befruktar träden genom det de äter. Va? På samma sätt som fåglarna sprider frön. Så att på så vis har man nu nått en nivå på den här skogen där om man kan skydda den från intrång från utsidan, faktiskt nästan klarar av att fortsätta av sig själv. Därför att när träden har lyckats etablera sig så återgenererar de nya skott som i sin tur växer upp. Så att den här skogen är väldigt hälsosam för tillfället, och kan man skydda den i 50 år till så kommer man ha snudd på en normal regnskog. Merry Christmas! Jogen! Ja, för fan. Jag ryker lite, så till min hår. Ja, god morgon och god jul då, Christer. Ja, god jul på dig du. Det var några svenskar där borta också som sa god jul. Var det? Ja. Okej. Hur firar vi julafton då? Ja, det blir bara hårt arbete. Målet är att åka och träffa de här paljans, det stamfolket jag har jobbat med under 20 år ungefär. Och på vägen då så plockar vi upp en del av de här miljöaktivisterna som har jobbat ihop med Sean. Låter bra. Hello, Sean. Are you ready for the expedition? Yeah. Morning, Colleen. Good morning. Kind of protected.
Resan går över den tamilska slätten cirka 50 mil för att ta oss till bergen där det fortfarande finns fina regnskogar. För 300 år sedan var större delen av de här slätterna täckta av skog. Idag kan man se hur degraderade de har blivit, alltså helt avverkade och mer eller mindre ofruktbara. Första delmålet för vår resa är ett bergsområde som heter Palm Hills och bergstaden Kodaikanal. Det är en så kallad hill station som skapades av britterna under 1800-talet för att komma undan värmen och epidemierna under Indiens heta somrar. Genom att studera skogen fick Sean många av sina idéer hur han själv skulle prova sig fram, och ibland gick hans idéer också emot etablerade uppfattningar om hur regnskogen fungerade. En sån fråga rörde eukalyptusträdet som planterades på många håll i världen, även här i Palm Hills. Det var en slags lösning på trädbehovet eftersom eukalyptus växer så fort. Många har varit fientligt inställda till det här och sett eukalyptus som ett hot mot den inhemska skogen. Men Seans erfarenhet och empiri visar något annat. So I believe that story that under eucalyptus nothing grows, and you know, and then the story started to come about exotic being invasive and aggressive and preventing other things to come, and I had to unlearn this kind of false wisdom. You know, things that have been repeated again and again somehow becomes more true than the truth, and I had to unlearn that thing and see that actually under all the exotics, if they are not managed, if they are left alone, like under them, the local species come back very, very fast and very easily. Really good. Things grow fast here. Ja, nu befinner vi oss i Kodaikanal, en bergstad som ligger på ungefär 2300 meters höjd. Den här lilla stan har under lång tid haft en attraktionskraft på indier med naturintresse. Det var här historien fick sin riktiga start 1985 när Sean och några andra möttes och bildade miljöorganisationen Palm Hills Conservation Council, PHCC som den kallas. Skälet var att försöka skydda och bevara regnskogarna. När Christer kom hit några år senare började han jobba med just PHCC i sitt forskningsprojekt eftersom organisationen var verksam i skogarna och samarbetade med skogsfolken som blev en viktig kunskapskälla inom regnskogen. Den internationella miljörörelsen var blygsam på den tiden, men här i Palm Hills rådde nybyggaranda i ett gäng eldsjälar. So Sean, in which house did we meet first? Here. You stayed in that house at that time? Yeah, at that time I was staying in so that house. So I think we met first time in January 1991. Yes, and we had a good time. Oh yeah. We had a very long discussion for hours. And the idea of that subcommittee was to create a green belt around the Palnies. There we would develop tree planting programs so that the people from the plains wouldn't need to go up the slope into the forest to cut firewood. So within 3 years, 4 years, we had like 35 nurseries producing anywhere between 100 to 300,000 seedlings per year, 120 species. Än idag spelar PHCC en viktig roll och de har fått stor internationell uppmärksamhet. En av dem som fortfarande är aktiv i organisationen är Balla, som kan berätta om nya framgångar. Recently this area is being declared as Kodaikanal Wildlife Sanctuary. So we are also working on that to bring back the original vegetation. Just nu är det ganska muligt här nere som ni ser. Och bakom de här molnen så är det faktiskt en bergskam. Och på andra sidan den bergskammen så bor en grupp paljan som jag har studerat. Och det är den gruppen vi kommer att besöka om några dagar.
Vi lägger historien bakom oss när vi lämnar Kodai Canal och styr mot ett område som kallas Tigerbergen. Den här marken var tidigare lika förstörd som Seans farm i Oroville. Men genom Mohan, som är en av Seans främsta lärjungar, har en förvandling skett. Mohan är idag ledare för en gräsrotsorganisation med mer än 30 000 bönder som jobbar med Seans idéer om hur man återställer förstörd natur. Tack vare de här metoderna har man lyckats vända en indisk avfolkningsbygd till ett myller av småjordbruk och med det framtidstro och ökade möjligheter, inte minst för kvinnor och flickor. Medan solen går ner över den tamilska slätten avhandlas minnen och uppdateringar om traktens tillstånd. Mohan was very shy and very kind, so he was very polite and I got liking for you very fast. Under morgondagen väntar en rejäl resa upp till Paljans i regnskogen. Vi ska också plocka upp Jakes, Seans andra lärjunge, för att återskapa trion som ägnat sina liv åt att försöka rädda miljön. En för övrigt mycket ovanlig trio i kastsystemets Indien. En fransk anarkist, en fattig bondpojke och en rikemansson. Till skillnad från Mohan, som ansågs vara en fattig bonde, tillhör Jakes en av Sydindiens rikaste familjer. Jakes skulle som sina släktingar också bli en framgångsrik affärsman. Han gick på de finaste skolorna och fick ta över en stor aluminiumindustri inom familjens imperium. Hello Tomas. Hello. Bonjour. Bonjour. Very nice to meet you. So everything we see around us developed, you can say, in the last 25-30 years. Men Jakes blev fast i miljöfrågan och har idag blivit en förkämpe för ekologiskt jordbruk. Han har under de senaste 20 åren lanserat sin speciella form av ekologiskt jordbruk i länder som Kina, Nordkorea, Taiwan och Sri Lanka. Right now my focus is on running or starting, helping to start schools for organic farming. Mm. Biodynamic farming, yeah. For young people. Yeah. We need a lot of youngsters. When the English left, there were only 250 million people in the whole of India. Now we are 1,200 or 1,250, some even say. Nearly five times the population has gone up, all in a matter of about 50-60 years, you know. Anyway, so this is just looking back, but looking just a few decades down the line, they say the population, not only India, worldwide, is going to reach a peak, a crescendo, as they call it. Sometime around 2060, where the population from existing 7 billion, that's 7,000 million people on this planet, we are going to reach a population of maybe 11,000 to maybe 12,000 million. Things are moving too fast, and the population explosion it's there, and it's come at a time when we are also facing our worst environmental challenges. You know, carbon level emissions have gone up. They see erratic climate changes, erratic rainfall patterns, more intense rainfalls, long, you know, dry spells, too much rain. So with this huge population explosion that is down the line, what about food? Where is the food going to come from? About 60% of the food grown in the world, cereals, whether it's corn, soya, most of it goes only for animal, for feeding cows and sheep. So some people believe that the next 50 years, which is going to be the most crucial time,
You know, there's never ever been so much of explosion of people on Earth, and never ever has been the challenges so big as they are now. And never ever before do we have the right tools on our hands as well to set things right if we have the right consciousness. That's the good side of it. It's not like a hopeless situation. We can, like my friend and mentor says, we have to raise the consciousness. People have to rise above their existing level of, you know, thinking or whatever. Christer var tidigt intresserad av skogsfolk och bodde med ett antal runt om i världen. 1988 kom han för första gången till Sydindien och så småningom hamnade han här i Palm Hills hos Palians. Medan många av de folkgrupper Christer träffat såg mycket spektakulära ut, som Penanfolket på Borneo eller Vedda-folket på Sri Lanka, såg Palians mest ut som vilka fattiga indier som helst. De var kända för att hålla sig undan i skogarna, men vad som fascinerade Christer var att de hade en mycket speciell uppfattning om tillvaron. Indien är ju känt för människornas starka grupptillhörighet, speciellt deras kastsystem. Och här träffade han på ett folk som faktiskt var deras totala motsats. Extremt individualistiska och med en fullständig vägran att underordna sig andra. Det här gällde både inom gruppen och gentemot omvärlden. Hellre har de gömt sig inne i skogarna på skogarnas villkor än underordnat sig kastsystemet och det moderna samhällets krav. Dagens yngre generation har blivit betydligt mer öppna, men samtidigt flyttar få bort från skogarna. Vad som än händer anser de att skogen fortfarande är deras trygghet. Om du tittar där nu, vi ska in där. Mellan bergen där. Och kolla, John, is it correct? Kolla, is in that direction? Yeah. So in the night you could see the light from Kola Canal sometimes. Yeah. Hello, Pichai. How are you? Hello. This is my friend Tomas. He's filmmaker. Bollywood. Bollywood. So dance alla nalla padaikittingalanu kettittirundaru Bollywood mari. Det är två söner till Pitcha som står där och sen hans bror står där bakom. Yeah, so the forest is actually the teacher, because we struggled planting all kinds of stuff, and most of them were failure. We didn't realize, we didn't know that in the plant community that can make it in this type of climate, there's differences. So we had to go into the forest to check. And so by being here, we learned. And then we could get seeds of the species. We could see species association. In that particular place, there's this species, that species, that species that you know. And then there's another species that you didn't know, but it's growing with them. So you get the feeling, okay, if it's these three species, they can grow in another place, then that fourth species can safely be reintroduced without fearing of fear of failure. So it's been a lot of trial and error for you. Oh yes, yes. The first 10 years was more or less failure. I mean, a lot of trial and a lot of failure. I don't know how we survived. I think probably the gods of the forest needed me and did things that kept me with enthusiasm and that kind of stuff, you know? What you run on when the tank is empty, you know. Där du ser det kallt. Det sköljs det bort när det är
häftiga regn där uppe så kommer enorma flodvågor ner. Den största jag sett var någon gång mitten på 90-talet. Då kom den flodvågor uppifrån som var 10 meter hög som en vägg. För då hade det regnat massor här uppe på högplatån. Och så bara, wow! Och är du i vattnet då, då dör du. Kom nu, badar vi på. Sometimes I feel so happy. Sometimes I feel so sad. Sometimes I feel so happy. But mostly you just make me mad. Baby, you just make me mad. Linger on. Känner du den här killen? Ja, det är en kusin till Pitcher. Ja, coming. Och hans fru. Nu när vi har kommit tillbaka hit så det första man ser i den här byn är att alla de här gamla hyddorna de hade när de började bo här, som var gjorda av pinnar och lera och gräs, de är nu utbytta mot stenhus, mer i den stil som kastfolken har i de här områdena. En annan sak som är väldigt uppenbart annorlunda är att på den tiden så kalhögg man ju den här sluttningen för att terrassera och bygga sina hyddor på. Nu ser vi massor av träd där omkring och de planterades alla på den tiden och är nu uppväxta så att stora delar av byn ligger nu i skugga. När Christer kom hit 1991 hade den här paljangruppen bestämt sig för att skapa en egen by. Tidigare hade de bott i små familjegrupper med enkla gräshyddor eller i grottor. Nu ville de försöka försörja sig på jordbruk snarare än jakt och samlande. Här fann byns ledare Pichai och miljöorganisationen PHCC en gemensam grund för samarbete. Men det har sina utmaningar. Ett problem som Pichai tar upp är hur man skapar ekonomisk stabilitet över tid med ett hållbart jordbruk i regnskog. இப்போ நாங்களும் இந்த இருக்கிற இது வந்துட்டு ஒரு வருஷம் போன வருஷமெல்லாம் ரொம்ப விலை கிடைக்காம ரொம்ப கஷ்டமாக போச்சுங்க சார். இதெல்லாம் எப்படி இருந்துச்சுங்க, நல்ல வருமானம் கிடைச்சதுங்க, அந்த நேரம் விலை கிடையாதுங்க சார். இப்போ வந்துட்டு அந்த செடியெல்லாம் உங்களுக்கு இந்த ரெண்டு ஒரு நாலஞ்சு வருஷத்தில் செடியெல்லாம் சுத்தமாக காலியாச்சு. இவ்வளோ பெரிய ஆற்றுலேயே சார் தண்ணி குடிக்கிறது கூட ரொம்ப கஷ்டமாக வந்துருச்சுங்க சார். இவ்வளவு பிக் ரிவர் லைக் திஸ் தே ஹட் ப்ராப்ளம்ஸ். En fråga som Mohan och Sean diskuterat med Pichai är alternativa inkomstkällor till jordbruket. Till exempel som i många andra delar av världen där skogsfolk blivit betalda för att vara skogsvaktare. Pichai, han är en öppen själ och har aldrig dragit sig för att lyfta fram sitt folks problem. Han har också en stark vilja på att förändra, men på deras egna villkor. அதுவும் ஆனால் கெட்ட காற்றுகள் அடித்து பல நோய்கள் தான் சார் தாக்கியாகும். வரும் அங்கே போய் ஆனால் இங்கே சுதந்திரமாக ஆ சுதந்திரம் ஏன்னா இஸ் கன்ஃபியூஸ் இஸ் எஸ் எஸ் தேர் இஸ் அட்வான்டேஜ் இஃப் ஹீ இஸ் எஜுகேட்டட் ஹி ஹேஸ் பெட்டர் ஆப்பர்ச்சுனிட்டிஸ் பட் ஹி சேஸ் இந்த சிட்டி இன் ஸ்மால் டவுன்ஸ் தேல் பி அனானமஸ் ஆர் யூனோ ஹி கிவ்ஸ் அ ஸ்பெஷல் எக்ஸ்பிரஷன் ஹி சேஸ் தேல் பி பேட் ஏர் யூனோ ஓகே இட்ஸ் நைஸ் And they know the art of survival. They can collect honey, tubers, they can hunt small animals and they know many medicinal plants and times will come when we may have to live in forest again, you know, and these guys will be our teachers, hopefully. Regelbundet kommer rapporter om hur vi fortsätter att överutnyttja jordens resurser.
hur mängder av däggdjur är utrotningshotade och hur skogarna minskar globalt. I det här läget blir konstruktivt miljöarbete allt viktigare. När den moderna miljörörelsen startade i Indien på 1980-talet var det ofta, precis som på många andra håll i världen, av människor som aldrig satt sin fot i en regnskog. Om det fanns någon kunskap om regnskogen så hade aktivisterna mest fått den från skolbänken. Men här i Sydindien skapades tidigt ett samarbete mellan aktivister, vetenskaplig grund och skogsfolk som Paljans. Christer minns från den tiden hur Paljanbarn tog medlemmar från PHCC i handen och gick omkring i skogarna och berättade vad de kallade växter och djur och hur man använde dem. När miljöaktivister på 90-talet startade plantskolor för att möjliggöra återplantering av skog var det Paljans som visade var man kunde hitta fröna från olika träd. Det här samarbetet har fortsatt och idag när många skogsfolk övergår till jordbruk så sker det ofta på ett hållbart sätt i regnskog. Idag är stora regnskogsområden skyddade och Palmebergen, där vi står just nu, blev deklarerat naturskyddsområde för bara ett par år sedan. Miljörörelsen här, med PHCC och personer som Sean och Colleen, Jakes och Mohan och andra, har varit den viktigaste påtryckningsgruppen mot regeringen för att åstadkomma det här. Och här fungerar idag Paljans som vardagliga ögon och öron för att skyddet ska upprätthållas. Det här har också betytt mycket för Paljans själva, där inga större ingrepp på skogarna pågår idag. Plantageindustrin, speciellt kardemumma och kaffe, är utfasade. Ingen gruvindustri finns som i andra skogsområden i Indien och det var länge sedan det pågick skogsavverkningar i de här bergen. Faktum är att sedan Christer kom hit i slutet av 80-talet ser skogarna allt bättre ut. Och det känns extra viktigt eftersom Sydindiens regnskogar tillhör de artrikaste i världen. En rolig grej är att ibland när min fru och jag var här så badade vi ju nakna, va? Och nakenhet är inte så där helt okej i Indien. Så ibland när vi låg och badade så kom det arbetare, sådana som jobbar på plantagen och vandrade ner här för de skulle hem. Hörde att det var någon människa, kom de hit och tittade och såg de två nakna vitingar. De hade ingen aning om att det fanns vitingar överhuvudtaget, men dessutom två nakna i poolen här. Som var lite chockade, de gick ner till Paljanbyn och sa, vad fan är det som pågår? Mohan, som kommer från en ganska fattig jordbruksfamilj, var en av många ungdomar som blev inspirerade av Sean och Jakes. Jordbruket där han bor var utarmat och folket kunde knappt försörja sig på 90-talet. Men efter Mohans och andras insatser ser det idag helt annorlunda ut. I learned many things. I had a very good opportunity to learn about environmental issues and the conservation techniques, tree planting and things like that. Akkakale annangale solli varangale andrum indrum nadandu vitta visayam patti kele akkakale annangale solli varangale andrum indrum nadandita visayam patti kele. Isn't it so that due to poverty here, people from this side migrated to Kerala to dig down cables for internet? Yes. Some years back. Yes. So they were needed for the development of other areas. Yes. Where there was no development. Yes. Here. After this watershed project, the farmer here, they cultivate different type of crops, mostly flowers, vegetables and millets. Here we see jasmine. It's a very important crop here. It's a good commercial cash crop and they are earning very good money. So they are, you see the houses, they are able to earn money and then construct new houses and they are sending their children to the schools. A lot of changes among the women's life. Earlier, most of the women, they go to forest for wood cutting. So they didn't have any employment in the land. So they were involved in wood cutting and grazing. They take their animals for grazing
in the forest, and they migrated to many places. It destroyed their culture and the family life. So now they are able to form into smaller groups like women self-help groups, and we linked with commercial banks to get loan, and they started small industry, small scale units, small income generation programs. Many women, they bought milch animals that provides regular employment for the women. So now they are more healthy, they are they are getting more status in the house, they are involved in the decision making process in the family, and a lot of changes, the positive changes occurred in the house. När det gäller Mohans organisation har kvinnor alltid spelat en central roll. Chandra har varit med från början och är sedan flera år organisationens president. Actually, or 15 years ago, they are mostly depending their husbands. After this syrup intervention, we are giving a more awareness to the rights, equal rights and equal discussion about their family, about their children's education, about their agriculture, health and everything. Then because of that, we formed the self-help group, women self-help group. Then the women also have some income. Because of their income, that money goes to the family. Now they are involved in decision making. The men are also knows about the importance of the women's knowledge. Because of that, they are power in society also. He had a small thatched roof shed, and his family was living. Himself and his wife and his daughter living with animals and trees, and he has created a very good forest. So I stayed there for quite a long time, even 6 months, 4 months, 2 months. I stayed quite a long time, and I learned many things there. So that inspired me to put my life in this type of natural resource management activities. Yeah, well, I can say I'm grateful to have grown up here, for sure, when I see what's around me. Yeah, when you grow up, you're not conscious of what's necessarily, Pondicherry was so quiet, and we would cycle to Pondicherry. So it was, of course, coming back to Orville was a change, and in terms of environment. Yeah, it was hot. No trees, sandstorms. How did it look around here at that time? Which year was that you were born? 1972. 72, wow. Yeah, and when it was hot and windy, you'd have these sandstorms and everything you'd be wearing. My father used to wear these Stetson hats. And once we were coming down, like around Mango Hill, that area, and yeah, he lost his hat, flew away, and couldn't find it. It was just a few meters, you couldn't see. It was, and there was no shade. And we had, in the early 80s, very, very dry summers. Everything was red and no leaves on the trees and difficult. But then, I'm grateful to have grown in this clean environment. When I go now, when you see going to Indian cities, pond even as it is today, you just, you can't breathe anymore. How do you look upon your parents' life work? And what has it meant in general, not only for Oroville, but what do you think is the contribution widely for people? Yeah, I think, they've really contributed a lot to, in terms of like soil and water conservation, which my father did in the early days, and also introducing new species and setting up, what is now the forest group, which has of course changed. It's
its structure a lot. Yeah, and other people are carrying it forward in their own way, maybe not in the same, with the same spirit. And of course the controversy on exotics and whatever, indigenous and things like that. Okay, and she wants to show us some things here. Okay, we follow her. Okay. No problem. So, everything right here grew wild. Yeah. I planted a few things and the other things have grown wild. This one came down in the cyclone. All right, yeah, yeah. And all the plants have names of the flowers. Mother gave them names. Ah, all right. And this one is Joy in Fairyland. All right. And once I saw a fairy here. Mm. Uh-huh. A big, big fairy. I see. Never saw one again. No, that's maybe only for one time. Yeah. Oh, tu veux aller par là? Eux, ils veulent aller au bagnon. Il y a les épines là aussi, c'est Herjad. Oh, she wants to show you part of the garden. Okay, let's go. In the beginning, Jean gave me a little piece of land to do forestry. He was doing agriculture and we didn't have so much water. Yeah. So this was my garden. All right. Forest garden. Yeah. And now it's wild and she wants to show you. So when we came, there was only that, there was that neem tree that's right here. Yeah. Without any branches, and Jean said we could build a house here. Ah. So so it was all trial and error. Mm. I planted a mahogany tree here and it didn't make it, but a teak tree managed to make it. Yeah. And then I planted a rosewood tree and eventually it died. Oh. This I planted later, the fern leaf tree. Yeah. And this is a tree from South America. And these are the badam trees, Indian almond trees. We also have a windmill. When there is no wind, we get water from the sun, from the solar panels. En sida av miljöfrågan som är väldigt viktig, det är det här, går det att återskapa regnskog? Det är en sak att vi jobbar för att skydda den som finns kvar. Men frågan är också, går den att återskapa i områden som idag då nästan är oanvändbara? Och det visar sig att det går. Med rätta resurser, krafter och kunskap så går det. Och Sjöns skog är ju faktiskt på en plats där det en gång fanns en skog. Och kan man göra det här så kan man göra det i princip överallt. Så det är väldigt intressant och speciellt intressant eftersom regnskogen är det mest komplexa ekosystem vi känner till. Men det som Christer tycker är mest imponerande efter att ha känt Colleen och Sean i 25 år är att de aldrig ger upp. De lever på ett extremt, ja, vad ska vi säga, magert sätt. De bor i samma hydda som de byggde för nästan 50 år sedan. Och även om den ständigt måste repareras och göras om så lever de på samma ställe under mycket enkla förhållanden som många västerlänningar inte skulle stå ut med en vecka. Man kan ju säga så här, jag har ju själv varit med under hela den här så att säga, moderna resan av radikalism och så vidare. Jag var själv aktiv, väldigt aktiv under slutet på 60-talet och 70-talet. Och jag tycker när jag tittar tillbaka att på vår tid hade vi hjältar som inspirerade oss. Såna, och man kan väl tycka vad man vill om de hjältar vi tyckte var hjältar. Men vi har inom musikens värld hade vi John Lennon som var väldigt tydlig på att han hade ett budskap med sin aktivitet. Va? Vi hade olika typer av politiker som vi såg upp till. Karl Marx, Mao och så vidare. Va? Och man kan väl säga, tycker jag själv i alla fall, att numera så finns det inte så mycket hjältar av den karaktären. Jag menar, Indien är ju ett bra exempel vad Gandhi har betytt. Va? Och då kan det vara en poäng att lyfta fram en del sådana individer som har varit så extremt envisa, extremt entusiastiska och som ser på livet i någon slags helhet. Va? The big banyan, there's two banyans here, that's the, what gives the name of the place. So when we came, that was like looking like a bonsai.
all these aerial routes have come since we've come, since we protected. So you see, I am like the Banyan, I can identify. And so what I found out, you know, I'm an anarchist, but I like to cooperate from a strong point of view. So I'm free, but from that freedom, I get the strength to cooperate with others. And this is the forest. The forest is cooperation. You see, inside this place, this is a sanctuary. We protect it. Like since 79, it's 100% protection. We haven't planted, we haven't disturbed. There's no competition. There's just kindness and welcoming feeling for all the other species to come. And so you saw about PHCC, how we are all very diverse, and we are like a forest which is diverse, and we all have roots in different areas, but when we cooperate, we are like one. I'm a practical man, and so I've developed techniques which I've shared with these guys, knowledge, scientific approach to the environment, but the motive is to improve mankind so that mankind changes his approach to the environment from using to caring for, because now we, because of our techniques, because of our scientific method, we've become much too powerful, and unless we change the way we do things and the way we look at nature, at our life support system, nothing really can be done. And so for me, the most important thing is that I've become a better man, and I have grown into the gratitude in the wonder of nature, and I've been able to pass a little bit of that, and this is what is sustaining me. And I think if three people can change their approach, then everybody can change that approach, so that everybody can see that it's so much nicer to be kind to Mother Nature, and then she gives back so much than just always thinking we can take and we can take and we can take and we have the right to take, and we use bigger and bigger tools to take. That's it. Thank you. I have spoken. Big Sashem has spoken. Sometimes I feel so happy. Sometimes I feel so sad. Sometimes I feel so happy. But mostly you just make me mad. Baby, you just make me